Ja, hej och välkomna till dagens rundturvärde Nathaniel Ljungby. Här i mitt rum sitter titulära Nathaniel Ljungby. Och här ute sitter de andra, ja, leoparderna. Och det är Nemo, Novika, Neven, Neo, Noah, Nilo, Nilas, Noel och den minstingen Nino. Men det var allt för den här rundturen, så vi ses i nästa rundtur. Hej då!